Så roligt att träffa dig nu och äntligen se dig liksom. Mm. Det är så här, bara sett dig på tv. Och, är du mycket finare i verkligheten än på tv? Ja, men du var betydligt bättre än brevet. Nej, du var jättedålig i verkligheten. Nej, nej, vad säger jag? Jag sa fel nu. Så sa du var bättre i brevet, sa du. Så ja. Men du är från Gränna. Ja. Jag tycker det är så kul när de pratar. Mm-hmm. När de pratar så. Nej, jag tror inte jag är så bra på att flirta. Det är zucchini. Hemifrån min gård. Härligt. Lär oss sätta den i jorden när man kommer hem sen då. Ja, eller så kanske man får plantera den tillsammans. Ja, man vet aldrig. Nej. Det visar sig. Ja. Hej. Hej, vad roligt att du kunde komma. Vad roligt att du kom där. Verkligen. Vad roligt att du kunde komma. Vad roligt att du kunde komma. Ja. Oj. Jag har mycket humor. Alltså, ja, skämtsam. Ja, och jag är själv fnittrig av mig. Kan inte bli bättre. Och mycket energi har jag. Väldigt mycket. Öppet på toppen liksom. Gå på helvarv. Jag älskar att upptäcka nytt. Alltså. Alltså jag är typ tomat. Hela mitt ansikte är helt rött. Jag bara kände att jag kan inte sitta här och vara tomat. Liksom. Han kommer ju bara, då var det för fel. Precis. Ja, men alltså hur... Vet du det? Jag vill veta mer om dig. Vad vill du veta? Jag vet inte riktigt vad jag vet. Alltså, jag det är inte skillnad att bo på en gård. Det, allt finns ju där. Det gäller bara att hitta någon delar med det. Vi måste tyvärr avrunda. Har du gått 5 minuter nu? Ja. Men jättekul att du kom. Mm. Hejdå. Wow.